skulle med sänk en hel kaka. 50 kronor. 50 kronor, ja. Ja, det. Det är det väl väck. Det har varit en börj helt fram till döda. Ja. Det är bra, tack. Vi är med nu. Men du bara skulle lägga packa på drammen den här gången. Då kommer jag undan i tide. Det borde ha kvitteringar. Det borde jag ha. Men om du kvitter själv den här gången. Det är det ingen som märkt det. Eller det. Nej, det går inte. Nu har jag uppdagat som mest av arbetet. Det var lätt att få arbetet i bilden nu. Ja, de har inte igenom ledigen här på samverkelaget där. Som betjänt turistdisken. Men om den jobben där är upptatt så... Ja, kanske kan du få några arbeten här på sagbruket där. Någon aktör med eller nog? Det kan ju vara det nog, ja. Men om jag inte får några arbeten där så blir jag väl drivet från bygden på grund av hesvindeln. Och jag som har plantat fått ut efter flera hundra kronor som ska komma upp till våren. Och jävlar, det är ästra de fått utan. Nej. Jag har lyssnat bakpå, ja. Nej, så är du. Är du packet till mig? Ja, ja. Det är bättre när vi börjar så snälla kvitter här nu, sa. Men vänt du så ska jag färre till peng. Hallå? Jamen, och vart är postman? Vart är han bort? Ja, ja. Han var nog skämt länge. Han var sick.